så mycket. How are you doing, Bratislava? Jag har alltid velat säga how are you doing, Bratislava. Nu är Jönköping. Jag är glad ändå. För bara Jönköping är också bra. Jag tycker om er. Ge er själv en stor applåd. Vi tycker om er. Vi är... I kill a Leprechaun at Carneval. Vi är ett band. Vi spelar irländsk folkmusik med en twist. I stort sett, ja. Jag kan inte säga så mycket annat. Vi har lite medlemmar. Vi har Isak, Carl, Gustav, Jonas, Anton och Adam. Och vi är sjukt glada att vara här. Vi är sjukt glada att spela. Vad mer kan vi säga? Vi är bara så... Ja, alltså, jag måste också säga att jag var inte med i deltävlingen. Utan jag var och brassade nere i Thailand. Det var sjukt gött och att... Men nu är det här. Precis, nu är jag här. Alltså, det känns så otroligt gött att de här grabbarna gick vidare i Vetlanda. Det är sjukt, är det? Men det är... Nästa låt. Ja, det är bra. Nästa låt. Vi måste spela vidare. Nästa låt.